Shalom shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም Shalom ክስፈ ሳምንት Guds frid vare med er. ዝበለጸ ቃል ንድበለጸ መዓልት ድብል ንጎንጎን አቅርበልኩም ፕሮግራም ናይ Det här är programmet det bästa ordet för den bästa dagen. ሎም ድማ ነዚ መዓልት ድኾውና ህይወት ቃል ሒዝና መጺና ኣለና Och idag har vi kommit med dagens ord. ሎም ንካፈሎ ቃል መጀመርታ ኃይሊ ድሉ ንግበሮ ድብል Och dagens ord är låt oss först förbereda kraften. መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ያዕቆብ ምዕራፍ 5 ጥቅስ 16 I Jakobsbrevet kapitel 5 vers 16 ከምዚ ኢሉ ዛረብ እምበአርሲ ምእንቲ ክትፍወሱ ንሕድሕድኩም ሓጢአትኩም ተኣመኑ ምእንቲ ንሕድሕድኩምን ጸልዩ ጸሎት ጻድቅ በግብራ ብዙሕ ተስልጥ እያ Det står bekänn därför era synder för varandra och be för varandra så att ni blir helade. Den rättfärdiges bön har stor kraft och verkan. ሪኹም ጸሎት ጻድቅ በግብራ ብዙሕ ተስልጥ እያ ኢሉ Det står den rättfärdiges bön har stor kraft och verkan. በኻላ አዛራርባ እዚ ጸሎት እዚ ከስልጥን ለውጥ ክፈጥር ዝኽእል ኃይልንሲ አቨለብል ገብሪ ማለት እዩ Så den här sortens bön den kan fixa att det blir en stor verkan och den har stor kraft. ስለዚህ እዚ ጸሎት እዚ ተሰሚዕካ ካብ ውሽጥኻ ትጽልዮ ጸሎት እዚ ጸሎት እዚ ዝደለኻዮ ዓይነት ለውጥ ክፈጥር ዝኽእል ናይ መንፈስ ቅዱስ ኃይሊ ድሉ ገብሩ Så den här bönen som du ber från ditt inre, den öppnar möjlighet att saker och ting bara verkar runt omkring dig och det öppnar upp kraft. That's why ብዙሓት ሰባት ቅድሚ ነዚ ፓወር አክቲቬት ምግባሮም ናብ ምዝራብ እዮም ድጎዩ Så många personer innan de aktiverar den här kraften, de går in till snack istället. ስለዚህ ተዛረቦ ዘረባ ኣብ ህይወቶም አይሪእዎን እዮም Och det ord som de har snackat, de ser inte det i sina liv. ኖ እቲ ተዛረብካዮ ዘረባ ህይወት ክለብስ ትደል እንትኾንካ መጀመርታ ነዚ ኃይሊ ከም ድግለጽ ግበሮ Så om du vill se det där du har talat ut i verkligt i ditt liv, aktivera först den här kraften. ዳስ ዋይና ኩሉ ጊዜ በቋንቋታት ጸሊና ኣብ መጨረሻ ቃል ክንወጽእ ንጅምር Det är därför vi alltid talar ut i tungotal först i början och sen talar ut ord. ምክንያቱ አየራት ብምሉኡ በቲ ኃይሊ ተቋጻጺሮ ስለጸንሕ Och det är för att i det stunden då har hela atmosfären blivit kontrollerad av den kraften. መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ቀዳማይ ነገሥት ምዕራፍ 18 ጥቅስ 42 Om vi kollar i första kungaboken kapitel 18 vers 42 ከምዚ ይብል ሽዑ አክዓብ ክበልዕን ክሰትን ደየበ ኢልያስ ድማ ናብ ርእሲ ቀርሜሎስ ደየበ ኣብ ምድሪ ሰጊዱ ከዓ ገጹ ኣብ መንጎ አብራኹ ገበረ ነቲ ጊልዩ ድማ ደይብካ ናብ ባሕሪ ኣቢልካ ኣማዕዱ በሎ ደይቡ ኣማዕዲ ከዓ ገለኳ የልቦን በለ ንሱ ከዓ 7 ሰዓት ተመላለስ በለ Från vers 42 det står då reste sig Ahab upp för att äta och dricka, men Elias steg upp på Karmels topp och böjde sig ner mot marken med ansiktet mellan knäna. Han sade till sin tjänare, gå upp och se ut mot havet. Han gick då upp och såg över havet, men sade, jag ser ingenting. 7 gånger sade han till honom, gå tillbaka. ሪኹም ኤልያስ ናቱ ጸሎት ናይ እግዚአብሔር ኃይል ከመይ ከም ተንቀሳቀስ ይፈልጥ ስለዝነበረ ጸልዩ ኬድካ ረአምስ በሎ ምንም ምልክት አይራኩን ይሎ እንደገና ተመሊሱ 7 ጊዜ ነስ ጸሎት ጸልዮ Sen eftersom Elia var medveten att hur stor verkan hans bön hade, så bad han och bad honom gå ut och kolla. Men när han inte såg någonting så fortsatte han att be på samma sätt 7 gånger. ስለዚህ ምጸለይ ከምዚ በመጽሐፍ ቅዱስ ኮነ ድማ በታሻብዒቲ ጊዜ እንሆ ክንዲ ኢድ ሰብ ዝምንዓሳ ደበና ካብ ባሕሪ ትለዓል ኣላ በለ ንሱ ከኣበሎ ደይብካ ንኣክዓብ ዝናብ ኪዓክተካ ሰረገላኻ ጽዒንካ ውረድ በሎ ኮነ ድማ ብኡንብኡ እቲ ሰማይ ብደበና ብሸምበቦን ጸልመተ ብርቱዕ ዝናብ ከኣኮነ ኣክዓብ ድማ ሰረገሉኡ ተወጢሑ ናብ ይዝራኤል ከደ Och nu ser vi när han hade bett efter sista i vers 44. När han kom dit den 7:e gången sade han, se ett litet moln som en mans hand stiger upp ur havet. Då sade han, gå och säg till Ahab, spänn för att fara ner så att inte regnet håller dig kvar. I ett nu blev himlen mörk av moln och storm och en kraftig regn föll. Och Ahab steg upp i sin vagn och for till Israel. Men Herren hans hade kommit över Elia så att han band upp för sina kläder och sprang framför Ahab ända till Israel. ዋው ሪኹም ኤልያስ ማአስክ ጽልያሎ ማአስክ ዛረባሎ ፈልጥ ነይሪ Elias var medveten när han skulle prata och när han skulle be. ስለዚህ ልክዕ ጸሎቱ ኣብ ሓደ ውጽኢት ከም ድበጽሐ ምስ ፈለጠ ቃል ከውጽእ ጀሚሩ በልሕጅ ብርቱዕ ዝናብ ክመጽእ ኢሉ Exakt när han hade bett klart, när han hade vet att han hade gjort klart i bönen, så sa han till honom, nu kommer det komma regn. ስለዚህ ልክዕ ከም ቃሉ ድማ ብርቱዕ ዝናብ መጽእ Och exakt genom hans ord så kom det mängder regn.
أو بروخات مجمرتان بتصلخم أيرات كل بتتسليلو زلخم منفس تملي مسرعكم شعور دوتو. Mina syskon, exakt när ni har bett och känner av att atmosfären kontrollerar, då tala ut. ስለዚህ ብዙሓት ሰባት ነዚ መንገዲ ስለዘይ እንጥቀመሉ ኢና ቃላትና ትርጉም ደይብሉ ኾን ደሎ Och det är för att många av oss inte använder oss av det här sättet. Våra ord blir bara tomma. ንምንታይ ቃል ኣውፅኤ ብሂወተይ ዘይርእ ንብል Många av oss kan säga varför jag talar ut ord men jag ser inte det över mitt liv. ንቃልካ ብትኽክል ስልጣን ሒዙ ክኸይትደሊ እንድሕር ኮንካ መጀመርታ pray. Om du vill att dina ord ska ha auktoritet när du talar ut över ditt liv, så be först. ስለዚ ሓይሊ ምስ ተዳለወ ቃል እንተ ደኣ ወፂኡ እቲ ቃል ህያው ኮይኑ ክሰርሕ ክጅምር እዩ Så när du förbereder kraften runt omkring dig innan du talar ut ordet, så kommer när du talar ordet få en stor verkan. ንዝተዛረብኩሞ ከም ዘድምዕ ዝገብር ናይ መንፈስ ሓይሊ ኣብ ውሽጥኹም ኣሎ Och ni har det med heliga ande som gör att ni kan verka i den här kraften. ስለዚ ብቋንቋታት ክጽልዩ ከለኹም እዚ ሓይሊ እዚ ንተውፅዎ ዘበለ ኩሉ ህይወት ከልብስ ንሳኹም ክንቀሳቀስ ይጅምር Så när ni ber i det här öppna atmosfären genom det här bönen i tungotal, så kommer det göra att ni kopplas ihop med det ni talar ut. ስለዚ እዚ ነገር ተጠቀሙሉ ቃላትኩም ኩሉ ሪዛልት ከምጽእ ከሎ ትሪእዎ ኢኹም Så använd det här i era liv, så kommer ni få se resultat av det ord ni talar. ንስኹም ብሩኻት ኢኹም Ni är välsignade.